Dagen Fors DM äventyr över förnägången. Hjälsta vann med 2-1 här uppe på Dalsjöhov. Och de avgjorde matchen genom att göra mål inom de första 3 minuterna på bägge halvlekarna. En sen reducering av Mattias Ekström ledde dock inte fram till någon kvittering. Dalsjöfors gör totalt sett faktiskt en väldigt bra match och lite oskärpa i avslutningslägena. Annars hade man mycket väl kunnat vinna den här matchen. Men Hjälsta, division 4-lag, kanske lite bättre precision, lite bättre spits när de kom upp till anfall. Dalsjöfors ska inte be om ursäkt på något sätt för den här matchen, men tyvärr så vann Hjälsta med 2-1.